Alldeles strax ska jag tända ljuset här för andra året i rad. Och därefter ska vi titta på Tomten med Cecilia Busén av huvudrollerna. Nu var det ursprungligen tänkt att det här programmet skulle bli något längre. Och att vi skulle få se barnen baka kakor. Men tyvärr under rådande omständigheter så är inte detta möjligt. Med coronan och alla restriktioner. Men kanske nästa år. Ja, förra året då läste jag en dikt för er. Och ja, jag tänkte göra någonting väldigt liknande detta år också. Jag har en bok här. En gammal bok från 1800-talet. Som heter Vid juletid av Carl David av Virsén. På sidan 20 så finns det en liten fin berättelse. Som jag har valt ut. Den heter Som i en dröm. Julbasarens fönsterglas skimrande i sken av gas. Tusen vackra ting förråda. Utanför ett vänner små. Trasigt klädda bägge två. Tröttna ej att allt beskåda. Dock kommer karmin på hyn. Lockar lilla flickans syn. Och en teservis med koppar. Från soldater i en ask. Till ett leksaksvärd, en kask. Gossens blick belåtet hoppar. Vadan denna lugna fröjd. Kan en anblick göra nöjd. Då man aldrig vinner saken. Ack för en avund. Hjärtat bär. Som en dröm det hela är. Och man drömma kan fast vaken. Nöjda med sin vackra dröm. Genom människovimlets ström. Gå till hemmet tillbaka. Till en mor som feber har. Till en snäsig supig far. Och en knappt tillskuren kaka. Jag ej vet det var ej blott. Livets ojämnt delta lott. Som för ögat nyss det ställde. Nej, det var en enkelt mild. Föresyn och förebild, vilken mig och alla gällde. Se som i en dröm den glans som i världens krambod fanns. Se som genom rutan bara, glittret utan allt begär. Det den vises uppgift är, och så vist ett barn kan vara. Då vill jag ta det här tillfället i akt och önska alla mina tittare en riktigt god jul. Och så tänder vi årets ljus. Då tittar vi på tomten. Klicka här.